Så där ja, tror jag vill. För den här gången. Så ja. Så någon gång i morgon brukar man ta sig hit. Ja. Och det var ju så fint väder med. Ja. Så. Det är sol och det, så får ni ha det gott. Och, ja, redan med den. See you around. Rock and roll.